Nu ska vi titta på uppgift 11. Bestäm värdet av upptrycket 26 minus x dividerat med x. Om x är lika med negativ 2 så har vi 26 minus x. Minus x. X är negativ 2 så negativ 2 där. Jag sätter in i parentes. Dividerat med negativ 2. Så har vi 26 plus 2. Negativ blir positiv, så har jag adderat med 2 där, dividerat med negativ 2. Då har jag 28, dividerat med negativ 2, så får jag negativ 14. Så har jag negativ 14 där.